lördag klockan 15, Landskrona Boys. Lite uppvärmning före träningen. Enskild. Hej Amar. Hej. Två dagar före match igen. Mm. Har du hunnit vila upp benen? Ja, det har vi. Vi har fått ledigt. Igår fick vi ledigt, så vi har... känns det bra igen. Ja. Var det en tuff match där nere? Ja, det var en ganska tuff match. Mött ett bra lag. Det var ganska stängd match, känner jag. Kanske tråkig att kolla på, men tyckte vi skötte oss ganska bra. Och var bättre än andra halvlek. Du hade ju en del dueller med Dolly Johnson. Ja. Det gick rätt bra, tycker jag, va? Helt okej. Okay. Ja, inte helt okej. Okay. Det gick bra. Ja, nu får du. Okej. Okay. Har vi en ny match på lördag, Landskrona Boys. Vad vet du om dem? Det är ett lag som har varit med i Superettan ganska länge och kommer bli svåra, som alla andra lag i Superettan. Ja. Så det är bara, vi får kriga på. Det låter bra, Amma. Lika bra insats igen då. Tack.